vi 5 minuter till start. Klart. Ett. Två. Kör. Vi är iväg i lopp 3. Snabb ut från den första volten, nummer 2, Belson. Tätt följd där av nummer 1, Mingla. Från andra volten ansluter också nummer 3, Simberg Hero. Efter den är då nummer 4, Tusens Mån Toka M. Nummer 5, Chloe därefter. Och nummer 6, Muskelknutten. In i den första svängen här, det är nummer 2, Belson och Ebba A. Söderström. Arbetande ute i andra spåret, nummer 3, Simberg Hero. Tvåa på innen, nummer 1, Mingla. Vi sträcker ut på rakan med nummer 2, Belson. Följd nu av nummer 3, Simberg Hero. Först i andra spåret, nummer 5, Chloe. Trea på innen, nummer 1, Mingla. Därefter nummer 6, Muskelknutten. Några distans. Det ska vi se att häst nummer 8, Tells Vivan. Mikaela Rydberg, häst nummer 8, diskvalificerad. Det ska vi se att häst nummer 9, Hellingens Lovisa, Filippa Nordell. Häst nummer 9, diskvalificerad. Det är alltjämt ledning nummer 2, Belson. En bit ner sen på innen, nummer 10, Bambu. Som på sin utsida har nummer 7, Teshas Pegasus. I avancemang. Ute i spåren också nummer 11, Eger. På innen därefter 4000 Småntoka M. Och 12 Bonita S. Efterföljs Hotels Vivan nummer 8. Diskvalificerad häst nummer 11, Eger, Camilla Karlsbo. Diskvalificerad häst nummer 11. In i slutsvängen nu som ny ledare Chloe och Emma Röragen. Med cirka 300 meter kvar till mållinjen. Jagas där också nu av nummer 6, Muskelknutten, Ronja Lodin Öberg. Med 200 meter kvar alltjämt i ledning nummer 5, Chloe och Emma Röragen. Nummer 6, Muskelknutten, ställer frågan och är nu snart uppe jämsides med 100 meter kvar till mållinjen. Galopp där då på nummer 6. Snabbt gående utifrån tredje spåret också, nummer 13, Kansas. Och Njauro håller undan i det sista, nummer 5, Chloe och Emma Röragen. She's a good girl. Come down.
a good girl. Resultat, lopp 3. Här segrade nummer 5 Chloe och Emma Rörhagen med segertiden 2:14,1. Tvåa blev nummer 13 Kansas och Ebba G. Postnert. Trea blev nummer 3 Simberg Hero och Julia Smedman. Diskvalificerade ekipage nummer 6, nummer 8, nummer 9 och nummer 11. Segrande nummer 5, Chloe, är uppfödd av Anna Sjöblom ifrån Sala, ägare i Gävle Travsällskap, och körde till seger här idag. Ja, det gjorde Emma Rörhagen. Vi lämnar till segerintervjun. Jajamän, här kommer segerekipaget, Chloe, Emma Rörhagen. Gratulationer, jag säger ett stort grattis jag också. Tack. Hör du, vilken dramatik. Ja, jag blev lite nervös. Först såg det ut som du finåkte första varvet. Ja. Så bara vred på. Ja. Sen kom de ut i banan. Nej, eller jo. Och du tappade ledningen, men så blev det galopp för muskelknutten. Ja. Och vad tänker man då? Jag blev glad. Och sen kommer Kansas. Ja. Blev du nervös igen då? Ja. Men det var ingen fara, va? Nej. Grattis till det här. Tack. Defilering om 3 minuter. Ja, tvåan i mål, Kansas, Ebba Postner. Ett stort grattis till andra priset. Tack så jättemycket. Räknar du med att hinna fram? Ja. Men det var nära. Ja. Men du stod ju sist också, så du har gjort en heroisk insats. Du måste vara nöjd. Ja, jag är jättenöjd. Grattis till det här. Tack så jättemycket. Här har vi trean mål, Julia Smedman, Simberg Hero. Grattis till tredjeplatsen. Tack så mycket. Är du nöjd? Ja, jag är jättenöjd. Han såg ut som han var lite ivrigare än vad du ville, första biten i alla fall. Ja, han var det. Så jag fick kolla i lite väl mycket. Så du fick ta fram dina kuskprestationer? Ja, precis. Grattis till det här. Tack så mycket. Ja, vi gratulerar pristagarna, speciellt då nummer 5, Chloe och Emma Rörhagen, som körde till seger på 2:14,1. Segerkusken är uppsutten i sulken och nu väntar segerdefileringen. Här kommer de. Because I'm happy. Clap along and give you faith.